Hej, jag heter Henrik från Eckermann. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite grann om trends. Det här trendset från PS of Sweden som jag har haft tur att kunna utveckla med dem tillsammans med PS. Och jag är själv väldigt fanatisk i detaljer. Trendset är definitivt en av de sakerna som jag tror kan man få det så perfekt som möjligt, så är det självklart bara en fördel. Så just det som jag tycker är så viktigt med trendset är att man kan då ställa trendset till vilket hästhuvud som möjligt. Alltså, det finns ju som King Edward här, han är ju en rätt liten häst. Men ändå ett rätt stort huvud, ett rätt brett huvud. Så därför, just därför vill jag kunna ställa de olika, som till exempel sidostyckena kan man kanske se här. Vill inte ha ett sidostycke som bara för att han har kanske lite bredare nos, så vill jag kunna förställa det genom här så att jag fortfarande har sidostyckena som ligger rakt och inte att det blir så att bara för att jag har kanske ett lite kortare huvud så måste jag ha en kobb. Så nosgrimman för mig är väldigt viktigt just att den. För som med honom här, King Edward, han har rätt litet huvud men ändå rätt bred nos. Så att är det då så att jag behöver en kobb kanske på längden så får jag en väldigt liten nosgrimma. Men det vill jag inte ha, utan jag vill ha så att den sitter verkligen ja, så perfekt som det kan. Och just därför tycker jag det är så viktigt att man kan ställa trendsen egentligen överallt. Så man hela tiden kan hitta den bästa passformen på vilken häst som helst. Om den har ett långt huvud eller brett huvud eller så just därför vill jag ha min förställning som jag kan göra då överallt. Och även hålen har jag gjort så att de är mycket mycket mindre mellanrum emellan, för det är samma där. Ett hål på en eller en och en halv centimeter, det är för mig alldeles för stor skillnad. Jag vill ju ha så att jag kan verkligen känna att det sitter precis så som jag vill och inte att man tycker att det är alldeles för hårt, utan ja, just därför. Det ska vara ställbart överallt så mycket det går. Det är väldigt viktigt för mig. Och sen självklart så vill jag med huvudlaget att det också, det måste ju självklart sitta på hästen så att inte tränsen trillar av. Men det ska också sitta så pass att det inte ger massa onödigt tryck. Och du har gjort så att det är fritt här uppe. En sak är väldigt skönt att man slipper ha all man som sitter och trycker där. Men också att det inte är något tryck här ovanpå. Utan tränsen ska ju bara sitta på, men det ska inte trycka i onödan. Och sen tyglarna som jag tog fram tillsammans med PS of Sweden. Ingen jättestor grej, men det är samma där att jag valde att sätta de här stoppersna. De är lite större just för att man inte ska halka, särskilt när det är dåligt väder ute och regnar och har sig. Och att de sitter rätt tajt emellan eftersom jag vill ha variation på varje häst. Alla hästar har olika långa halsar och så vidare. Så då vill jag kunna förställa det på. Jag har nu använt det här trendset i många år. Som man ser så är det väl använt, det som jag har på King of det här. Men jag är väldigt, väldigt nöjd med det. Och just att man kan förställa det till vilken häst som helst. Stort huvud, litet huvud, stor nos, liten nos. Ja, passar till alla hästar, alla typer av hästar. Och självklart så kommer jag försöka fortsätta utveckla det till ännu bättre tillsammans med PS. Så får vi se vad framtiden kan ge för det. Tagen ett. Så varsågod, sen så behöver du fler så kommer vi ta fler. Det kommer vi nog behöva.